Vad är hemligheten bakom Carlos Alcaraz framgång med alla stoppbollar som han slår? Hej, mitt namn är Peter Eimer och välkommen till min YouTube-kanal som är till för spelare, tränare och föräldrar. Jag hjälper dig över nätet. Låt oss prata om stoppbollar och hur Carlos Alcaraz kan vara så framgångsrik med alla sina stoppbollar. Så i Miami år, 2023, så slog Carlos Alcaraz 50 stoppbollar i hela turneringen. Och 30 av dem kom från sidan och 20 av dem kom från sidan Och han vann alltså 70% av poängen när han slog en stoppboll. Och det är ju helt fantastiskt. Enligt Craig O'Sennessy så vann man för cirka 50% av poängen när man slog en stoppboll. Men i modern tennis så vinner man upp till 70% av poängen när man slår en stoppboll. Och det gör framförallt en spelare som heter Carlos Alcaraz. När jag spelade aktiv som tävlingsspelare så slog jag nästan alltid mina stoppbollar med min backhand. För att med min backhand så kunde jag maskera mitt grepp lite grann och jag kunde också lura motståndarna och tro att det skulle komma en lång slice till och jag slog nästan alltid min stoppboll rak. Och Med det sättet så kanske man vann 50% av bollarna enligt Craig O'Shannesey. Men det nya sättet att slå stoppbollar är att slå stoppbollar med fåran också. Och En spelare som Carlos Alcaraz vinner inte 50% av alla stoppbollar som han slår, utan 70% av alla stoppbollar. Och Då är det viktigt att förstå hur han gör. Han gör ju på det sättet att han uppgraderar med en föran så han går runt och spelar en föran inside out där han slår med en full sving och pressar motståndaren bakåt. Och sen när han har gjort det och motståndaren förväntar sig ytterligare en tuff fåran och när motståndaren är på hälarna så försöker han då slå sin stoppboll. Då slår han en stoppboll inside out med underskruv. För att du ska bli framgångsrik med dina stoppbollar så är positionen i banan väldigt viktig. Om du kan stå på baslinjen eller kanske ännu bättre två fötter innanför baslinjen när du slår din stoppboll så ökar dina chanser mycket till att du kan vinna poängen. Istället för att du står bakom baslinjen när du slår din stoppboll. Så mitt tips till dig är att utveckla din stoppboll, träna mycket på stoppbollar och gör som Carlos Alcaraz, att använda dig av forehandstoppbollen i kombination med att du först har pressat motståndaren bakåt med en föran och motståndaren förväntar sig ytterligare en tuff föran från din sida och sen bryter du av med en stoppboll som är väldigt svårläst, för den ser precis likadan ut som en vanlig föran i början och sen bryter du av och kommer under bollen och slår en stoppboll. I det här fallet då som Carlos gör så ofta, en stoppboll inside-out. Jag har nu gjort en hel del korta filmer om statistik, siffror som kommer från Craig Oshanesey och vill du titta på fler av dem så har jag gjort en spellista som du kan klicka på här uppe. Tack så mycket för att du tittade och hoppas det här tipset kan hjälpa dig och inspirera dig att utveckla stoppbollen till ett vapen.